Hej hej och välkomna ska ni vara på en helt nytt avsnitt på min kanal. Förlåt, det var några dagar sedan jag gjorde sist en video. Alltså en video för några dagar sedan. Idag blir det Minecraft. Jag använder min skin. Nox sunglasses. Bekräfta. Fast det är lite svart, förlåt. Jag ska visa er ett game som heter Modern. Modern 7. Ska visa hur min modernhus ser ut. Alltså det är en modernhus som Mexex hämtade åt mig. Eller gjorde. Vi tar en paus. Då är vi tillbaka. Vi ser den här modernhusen. Reasol. Den är asaguren stor. Skojar fast. Om ni kollar här blir den. Då är den snygg. Hur kommer det in nu igen? Eller kunde man gå in? Får se. Ja, här. Bra. Varför kan jag inte gå upp? Så. Här styr man ju. Vad konstigt. Fast man sitter här så man kan inte väl. Nej. Och här sitter man och väntar. Tills planen startar. Jag tänker köra på nu överlevande. Standard ny överlevande. Så. Nu öppnar jag. Det behövs inte. Och en sak. Ni borde se här i. Tumme upp om ni gillar modernhusen. Tumme ner om ni inte gillar den. Och kommentera om den var snygg eller ful. Okej, då här är eldplatsen. Kan jag få. Så här är lite trä som jag har lite gått sönder av. Och sen får jag gå ner på en sån. Hur ska jag. Jag får äta upp äpplen. Jag vet inte vart jag har en äpple. Jag springer upp. Och sen ni minns jag var här ju. Här är ju min säng som jag sitter och sen kollar. Men varför är det så tycker jag. Det är lite konstigt fast. Ja. Och sen går jag ut. Ska vi gå ner eller upp? Äsch, vi går ner. Jag har inte varit nog nere. Nej, jag har aldrig varit här. Jag finns en hand. Piton, piton, piton. Här är garaget. Vad charofen? Jag visste inte att det fanns en garage. Vi fortsätter ner. Vi kollar lite här. Vi tar en paus. Det regnar. Nu ska jag ändra till. Nej, inte väder. Klart. Så. Så. Det här är den vardagsrummen. Jag har tusentals vardagsrum. Så det kan ta tid. Nu går vi upp. Då var vi tillbaka. Här är en till sovrum. Om ni friendar mig. Eller blir min friend på Minecraft. Kan ni få denna rummen. Oh, vad nära jag var. Den här är rätt så farlig. Ni måste smiga. Vi ska vara där. Vi ska hoppa ner. Så får ni hoppa ner så. Vi får kolla. Oh, just det. Jag har en swimmingpool där. Jag går in i kreativ. Standard kreativ, jag behöver inte göra. Okej, nu åker jag. Tyvärr kanske blir videon kanske en halvtimme, fast det skulle inte bli. Det skulle bli typ 3 minuter egentligen. Fast en sak,
Mobilen har problem med simmar, kolla. Och jag är inte fort, simmar fort. Om jag simmar snabbt, då har det inga problem. Jag vill inte ha fiskar här, så jag måste. Den var inte. Så då går jag upp. Och var är trampolinen? Och just här fanns ingen. Här fanns en våning till. Den var äpple. Här fanns en trampolin. Vad många äpplen jag hittar. Och just det, jag ska visa en grej. Kolla, ni ser det här. Och ni går här i och har inte mycket luft måste ni vara. Komma in i denna blocken som jag råkar komma in. Som var inte meningen. Jag bara glitcha in. Första gången jag glitchar in i en block. Antar jag. Jag tror jag försöker glitcha nu. Det känns så. Men här fanns en trappa. Jag har aldrig varit där. Det är lite dumt. Det var ingen trappa till och med. Vad är det här? Vi får ta dem tillbaka. Ja. Alltså jag menar tillbaka. Nu ska jag visa er en sak. Ni ser här. Jag tycker det här är snyggt. Byggt. Och det här är min favoritrum. Här har vi en stor grej. Så jag vet inte varför jag gillar det här. Och vad var det här? Vad är detta? Och just det här. Ja, det är det. Just det här glaset jag gillade. Jag glömde att det fanns glas. Den här toaletten har failat. Jag ska bygga om den. Då får vi ta en paus. Okej, det gick inte. Sorry. Först då får vi fortsätta. Sen till toaletten. Dom. Och vem den ifrån? Ja. Den ska nog vara där först. Jag tänker sova. Jag måste sätta en bädd där under. Okej, jag gillar inte det. Alltså, jag gillar inte den där världen. Klart. Så. Basiker. Nej. Inget här. Hoppa ner. Vänta, just det. Jag går till den andra. Ska vi se någonting där? Vad kan man göra? Ni ser trampolinerna. Du går. Finns det en sån här som är mindre? Så här. En gång glitchade jag här. Så jag kunde inte simma. Sen gick jag ut väg. Oh my gosh, man simmar så himla fort. Okej. Ska vi tacka nog? Ja, vi får tacka för idag. Skriv i kommentarerna om ni vill ha mer. Så ni. Eller jag kommer göra del 2 imorgon. Och del 3. Och del 4. Kanske också. Kommer jag göra det nog. Fast då finns vi. Vi ses imorgon.